Men jag ska göra de här, eller sminkna till skolan eller något annat. Så gör det där så kommer han in. Först så tar jag en vanlig foundation som inte är nö, cirka som färgis i huden. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally I can see you crystal clear, go ahead and sell me out and I'll lay yourself bare. See how I... Och alltid när jag börjar smittna så slår jag på svettetorna som är helt varm. Så tar jag ID-puder. I fargen light. Då tar man bara i locket. Och så tar jag kostnadsöret till. Flawless face. With every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars of your... Så tar jag ett puder från Nilens jord. Så tar jag en slik blush från The Balm. Den är ganska dröj i bruk, så jag brukar alltid gå med en kostad på. Och så nu är det egentligen så mycket igen, för jag brukar egentligen inte mascara när jag ska på skolan och sånt här, för jag syns det är finare ut på. Men jag brukar fixa ögonbrynen, nu är de egentligen fixat från förra, men ja. Först brukar jag bara en ögonbrynsblont när det står hån. För att fylla i farge. Jag liker att ha ögonbrynen ganska mörk. Ansiktet ser mer markerat. Och så tar jag en liten kost med lite foundation på. Och så tar jag det. Remind me of us, they keep me thinking that we almost had it all. The scars of your...
relativt... Nå er det egentlig helt tom. Så jeg har grevd helt innen, så nå er ikke spør hvorfor jeg sitter slik, men jeg er egentlig midt på natta. Så håret. Det er egentlig helt slett. Jeg har ganske rett hår, men jeg bruker å slette det sånn at det piller rett. Jeg går selvfølgelig ikke i One Piece, men det er midt på natt og så. Takk, takk, går ikke.